Idag pågår en ideologisk kamp mellan alternativhögern och det dogmatiskt regeringsvänliga. Det har förts fram påståenden från påhittade experter på Fox. Det har förts fram påståenden av Sverigedemokrater och till och med presidenter har blandat sig i det här. Så hur bemöts det? Låt oss först titta på Sveriges officiella Twitterkonto. Kontot är landets ansikte på Twitter och sköts av Svenska institutet som delar ut uppdraget att twittra till en svensk i veckan. Veckans skribent skriver så här angående Trumps påstående att invandrare har raserat Sverige, ett påstående som förresten är falskt och kan erkännas vara falskt även av personer som anser att till exempel flyktingar är överrepresenterade i brottsstatistiken. Donald Trump påstod att Sverige förstår att han har rätt, alltså när han säger att det är kaos här. Fakta! Endast 15% av svenskarna tror att Trump kommer göra ett bra jobb som president. Så låga förväntningar skulle alltså betyda att han inte kan få medhåll. Det följer inte. Det är två helt skilda frågor. Låt mig ta ett annat exempel. Den här gången från regeringen som vi lite skämtsamt brukar kalla för smartaste bästa tjejgänget. På samma tema. Påstående. Muslimer utgör snart en majoritet i Sverige. I Sverige har religiösa organisationer rätt att söka finansiellt stöd, alltså bara en sån sak. Och svaret som ges här baseras på hur mycket pengar som betalats ut till muslimer. Frågan handlar om religiös konfession. Svaret handlar om ekonomiskt bidrag. Jag tror inte heller att muslimer kommer utgöra en majoritet inom någon snar framtid. Men för att kunna svara på det så skulle jag behöva se en trend över hur olika religiösa grupper växer eller krymper över tid. Att bemöta med fakta räcker inte. Det måste vara relevant fakta.